Niklas Karlborg heter jag. Jag jobbar som interaktionsdesigner på RISE Interactive i Göteborg. Och här jobbar jag med tillämpad forskning inom digitalisering och utbildning framförallt. I och med de här nya förändringarna av kurs- och läroplanen så har vi tittat på hur man kan tillämpa en plattform som heter Microbit som är utvecklad i Storbritannien, och vi har kollat på hur kan den användas i en svensk skolkontext för att understödja lärarna i övergången till den här nya kurs- och läroplanen. De frågorna som dykt upp i vårt arbete är framförallt hur mycket valmöjligheter ska man ge eleverna? Ursprungligen när vi gick in i den här studien så ville vi gärna att det skulle vara väldigt fritt och kreativt och att eleverna skulle få utforska och göra vad de vill. Men vi märkte ganska snart, genom att vi jobbar iterativt och empiriskt åker ut och provar i klasserna, vad är det som funkar, hur kan man hålla en workshop med Microbit, så har vi sett mer och mer att när vi hade det för fritt och öppet så blev det lätt överväldigande och att man blev snarare paralyserad av alla valen. Så en fråga som vi har uppmärksammat är framförallt hur kalibrerar man, hur mycket valmöjligheter man ger eleverna i olika övningar som man skapar. Lärarna har ju nytta av all hjälp de kan få nu i den här övergången, i och med att det är stora förändringar, och vi försöker alla hjälpas åt att göra det här så mjukt och smidigt det går. Och även i och med att vi har gjort de här workshopsen ute i fältet så har vi uppmärksammat en hel del återvändsgränder och problem man kan springa in i, om det nu handlar om Apple ID-konton för att ladda hem appar på skolans iPads, eller om det nu handlar om wifi-uppkopplingar eller saker som strular och sånt där. Så de här typen av problem är också någonting som är bra att uppmärksamma innan man drar ut förändring på bred front, tänker jag.